Det var precis. Tack. Nej, nu bara drar vi till. Och så visar vi. Skam. Vacker. Alltså, så vi har vacker. Ja. Jag ser inte ens vad det är. Jag ser inte ens vad det är. Oh, so really, my god. Är så vingligt. Skit va? Det är så jäkla vingligt. Bra, sen. Oh shit, vad händer nu? Jag är med min radio och batterierna slutar. Oh. Det har gått ner så fort. Det här batteriet behöver nog bytas. Jag tror det är mer grejer som behöver bytas. Ja. Inte för den lilla. Men. Det är lite konstigt. Punktering. Radion dog helt. Tror du det går att limma? Hittar du svarta lådan? Då får vi se vad det var som gjorde det. Nu har du hjul. Ja, punktering. Ingen. Jag har fått på däcket här nu. Så nu kan vi köra igen. Ingen brand ens. Nu har du glömt att ställa in landstäven, det kanske var där. Första gången jag ser fartyglampen. Det var värt bara det. Titta, så fint. 5 ampers. Okej. Okay.